Det är nästan som en resa i tiden att komma hit till den lilla tjeckiska staden Telč. Här finns ett av Europas vackraste torg, där man som i ett trollslag kan känna sig förflyttad till medeltiden eller renässansens Italien. Just idag är det precis 20 år sedan staden utnämndes till världsarv. Vilket givetvis ska firas med både marknad på torget och en stor medeltidsfest. Marknaden har redan öppnat och här kan man köpa lite av varje. Så vad sägs om lite äkta böhmiskt glas, hantverk eller ett par korgar? Telts långa historia började i slutet på 1000-talet i ett landskap som då var fyllt av djupa skogar med många små sjöar där det fanns gott om fisk. De första 100 åren är höljda i dunkel, men på 1500-talet blev det ett uppsving och en storhetstid när den regerande guvernören av Moravien, Zacharias von Neuhaus, stärkt av inkomster från silvergruvor, beslutade sig för att göra om det gamla gotiska slottet till ett modernt renässanspalats. Italienska arkitekter bjöds in för att förse palatset med nya fasader och arkader. Men också för att se till att allt stod färdigt till den dag då Zacharias skulle gifta sig med sin blivande hustru Katarina Wallenstein. Nu är de bägge begravda här i slottet, som idag anses vara ett av de bäst bevarade exemplen på moravisk renässansarkitektur. Och det är utan tvekan en vacker och behaglig plats där man för en stund kan låta tankarna försvinna iväg till ett svunnet 1500-tal. Nere på torget är maten serverad och nu är det bara att ta för sig av alla upptänkliga tjeckiska läckerheter. Och det är heller ingen brist på gäster som vill vara med på festen. Tredelnik är en klar favorit. Från början kommer receptet från Transylvanien, men det är mycket populära även här i Tjeckien. Och det är lätta att göra. Deg runt en pinne, sedan grillar man och toppar med socker och valnöt. Mycket smaskigt. Och givetvis ska allt sedan sköljas ner med en iskall tjeckisk pilsner. Eller 2. Men har man inte åldern inne för att hänga i baren så finns det andra sätt att roa sig. Så där är lite medeltida stil. Det kanske inte är Disneyland, men å andra sidan är det ganska billigt med en tur. Det börjar dra ihop sig för kvällens underhållning och det medverkande förbereder sig. Det blir en afton i 1500-talsanda där både guvernören Zacharias och hans hustru Katarina återuppstår för en kväll. Men vad är bättre att börja med än ett rejält slagsmål? Vinnarna utses och belönas för sin hjältemodiga insats. Och med några ord från Zacharias är det dags för lite mindre våldsamma uppträdanden.
har bara börjat. Mängder av gycklare, narrare och andra medeltida underhållare gör sitt yttersta för att behaga den kräsna publiken. Framåt natten blir det medeltida hårdrock. Under en afton som säkert både Zacharias och hans hustru skulle ha uppskattat om det var i livet. För mig är det bara att tacka staden Telch för en minnesvärd kväll och en trevlig 20-årsfest. Så nu är det bara att packa väskorna och resa vidare till nästa världsarv på jakt efter en ny och spännande historia.